Sarah Anna. Kan du voorstellen dat je haar kent? In welken du haar haft poos? Fe, al, goed voranda, lite, gokanda. Du fick oss till och med att prata svenska. Det är några saker. Vi vill dela med oss av. Vi gör detta med kärlek. Så försök att inte skratta åt oss. Vi blev så ledsna när vi hörde nyheten om att du ska lämna oss. Det är väldigt svårt att föreställa sig. On social media avdelning utan dig. I fyra var har du varit ankaret. På avdelningen så vi alla är så stolta över. Så vi vill alla säga. Tack så mycket, Anna. Tack för att du har varit här. Tack för all din support och hjälp. Du har varit någon att lita på. Någon vi lärt oss av. Och någon vi växt tillsammans med. Du har gett oss energi när du springer omkring. På avlendingen, med glimten i vår hand. Tack för att du gav oss glädjen. Och för att du varit vår kära kollega. Trots att vi förstår. Det är tid för dig att gå vidare. Du kommer alltid att vara en del. Av vår social familj. Vi önskar dig lycka till och mycket glädje. Med ditt nya jobb hos Salesforce. Och nu är vi 100% säkra på att du kommer att råka fett. Detta är absolut inte farväl. Men tack! Och vi ses snart igen. Det har varit ett nöje att jobba med dig. Oroa dig inte. Jag lovar att ta hand om dig.